Nej. Ja. Då var det dags igen. Nej, inte år igen. Kom igen, Luke. Både du och jag vet att du inte kan motstå mig. Det finns ju till och med nybryggt kaffe. Nej, jag lovar mig själv att bli av med dubbelhakan och i år är det dags. Men du kan väl fuska lite, bara för idag. Har väl aldrig skadat förut. Nej, jag kan inte göra så här mot mig själv igen. Luke! Nej! Men du blir ju så trött när du har lågt blodsocker. Nej, men jag har ju inte käkat någon lunch idag. Precis! En så stor och stark kille som dig behöver all energi han kan få. Nej, jag kan inte fortsätta på det här sättet. Klart du kan. Nej! Luke, klart du kan. Vete mjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.